och välkomna till Way Out. Du är som den där lilla flickan i speldosan. Ja, som vi såg ett annat avsnitt. Ja, precis. Jag är till vänster, du är till höger och nu ska vi träffa din familj. Precis, där står någon snubbe och försöker få in SVT. Kan vi prata med honom? Ja, kanske. Vi ska hitta min familj, så ja, skriv åt den. Skriv högre. Vad gör du? Jag vet inte om han hörde. Jag tror inte det. Jag hörde. Ja, vad bra. Det här vad var det? Någonting. De hörde på att bråka här. Här händer det något. Vad händer här? Hallå? Är du full eller? Sluta vara full. De har rosa flamingos där. Ja, de är full. Då... Okay. Ska du ligga där? Kan ta det sen. Ja, vi... Ja. skit. Hallå? Hej! Vad otrevlig alla. Ja, hej, får man vara med på lite BBQ kanske? Bara står du grillar bebis eller? Står där och tittar nu. Åh, han drog sig på magen. Då vet man att han är hungrig. Jaha. Och sen såg jag hon här som stod och spelade tennis med sitt lakan. Ja, just det. Vinner hon? Ja, exakt. En sån där hade vi när jag var liten. Ja, vi med. Åh, jag vill åka russikada. Åk russikada du. Okej. Var det coolt om du kunde det? Det står en flaska här och en burk. Ja, alltså något suspekt. Kul. Ett barn som har druckit massa Fanta. Åh, vi kan gunga! Det är lika hårda gungor som i GTA. Du måste gunga andra sidan. Ja. Gungar det gung! What the hell are we doing? Ja, det kan man undra. Gud, vad töntigt. This is getting awkward. Ja, en aning. Fick vi inte gunga? Nej, vi skulle bara sitta där och vara awkward en stund. Gud vad tråkig den var. What? Ja. Då vill jag gå till han, den här coola snubben här borta. Såg du någon cool? Titta vad han. Han sitter med baseballträ här. Det är jag. Är det en tjej kanske? Ja, det var det. Hallå! I'm looking for someone. So am I. My goddamn husband. So am I. Grön i ansiktet. Han ser ut som en zombie. Kan what did he do? That bastard's been cheating on me and nobody cheats on Martha. Hon heter Martha. jag grillar lite. Jag gör det. Det är korv här. Ta en. If I see him, I'll think about him. Men om jag går och tar här då? Ja, prova. Jag vill lukta lite till. Ja, gör det. Lukta lite. Jag sätter mig här. Nej, det går inte. En gång till. Alltså. Bara gå till lukta här. Tillåt mig. Ja, absolut. Jag vill se här. Vad gott det luktar. Åh, jag tror jag korv. Du. Nej, den var ingen god. Jag spottar i korven. Vi gör inte samma saker. Du fick kasta kycklingar den där gången och jag fick bara peta på dem lite. Och jag fick spotta på korven. Ja, precis. Så att säga. Kolla här. Här är det någon som svetsar på bilen. Ja, gå till han. Jag ska snacka med den här snubben. Hallå! I'm sure you're having a rough day, but I'm looking for... Whoa, what the hell happened to this car? Beats me. Just doing my job. Oh. Looks pretty banged up. You sure you can fix it? Be damn sure I can. Ja, båda håller på med en bil. Ja. My heart goes out to you, buddy. But I got my own problem. You seem like a skilled mechanic, but I'm not sure you can fix this one. You want to bet? Yeah. Ja. Or you're gonna lose. No way. No way. Nu har vi betta här. Jaha, om vadå? Ja, på att han inte kan laga bilen. Jag sa att han inte kan det. Vad bettar ni om då? Det är faktiskt ingenting, konstigt nog. Nej, okej. Okay. Jag hittar en hammare. Det är precis som i fängelset. Jag gillar att spika. Jag hittar någon snubbe här vid en bil. Ja, nice. Har du sett honom? Finns det någonting här jag kan sno? Vi ska se. Ja. Nu händer det något! Oj! Du ser min son! Han har jättefina shorts på sig. Som jag bara kände igen av någon anledning. Ja, men nu har du hittat. Nu kommer jag till dig då. Det är skitkonstigt att jag bara hittade ditt barn. Jag vet hur det ser ut. Ja, vart fan är du någonstans? Det är genom bilverkstaden. Ja. Men jag kan spela baseball här. Det är också kul. Kan vi köra mot varandra? Ja, tydligen. Eller är det så här...
Vi ska slå varandra streak. Nej, jag kan vara här. Ja, precis. Tror jag. Ja, kan jag. Hej, start batting. Jag ska se ifall jag kan få start pitching. Han hade också en boxningströja på sig. Ja, Dan? Ja, nu ska jag spela baseball. Vilket spin. Wada! Oh, jäklar, vilken curveball. Wada! Oj. Sjuk curveball. Wah! Good hit. Kolla. Wah! Fan, det är galet. Shit! Wah! Hur många bollar har du egentligen? Massor. Wah! Nämen! Wah! Ska slå dig, skjuta dig i huvudet på dig. Wah! Får du sikta på dem eller? Nej, jag får inte det. Nej, men vad fan? Jag skiter i det här va? Kan jag kasta den? Okej, I'm good. Får kasta mot handen. Jag ska stå i vägen. Ja, gör det! Nej! Jag ska ställa mig här. Här kastar jag. Så är det. Och... Åh, rätt igenom kroppen! Rakt igenom din bål! Är det så att jag är ett spöke? Nej, nu ska jag hitta min son här. Jag fick inga poäng. Det var dåligt. Jävla skitspel. Ja, ja, det tycker jag. Jag hade också bra haft poäng. Ja. Ja, vänster. Nu måste vi... Här ska vi koopa. Ja. Ah. För vi är så svaga är igen. Ja. The weak boys brukar vi kallas. Mm. The weak brothers. Over here. Leo. Hej. Hej. Hej då. Så vi är vänner. Oj. Oh, oh. Da, da, da. What? Så det gör man väl inte? Nej. Vad misstänksamt det var. Ja, man visslar när snuten kommer. Oh, gör mer! Man hörs inte alls. Och så pekar man mot stängslet också. Mm. Gör mer! Ja. Kan röda ögonen alldeles. Ba-ba-ba-ba-ba-ba! Det är kameran som gör det. Ja, just det. Blixtar och sånt. Ja. Säg det där, ni är vampyr. Nej, jag såg faktiskt inte det. Hon är trogen. Hon är också kriminell. Ja, det måste hon vara. Eller hon blev det nu om inte annat. Ja. Hon älskar mig för att jag har så stor plånbok. Näsa. Ja, just det. Hon näsa är. Dunk! Of course we are. You okay? Jag får inte ens vara med i bild. Hey, jag bara står och third wheelar här borta. Ja, du står och bara tittar bakom ett hörn och bara... Ja. Nej! Åh nej! Det ser ut som att du har en stor grön blöja, skitunge. Ja. Ful blöja du har! Ja, ah, fan. Ser ni för någonting skulle hända med den? Blöja. Vem är din kompis? Ah, nej, men du vet att det... Man är inte ensam i fängelse. Nej. Jag tappade tålen en dag och så var han där. Ja, så då har vi hängt ihop sen dess. Is this the guy? Jajamän, this is the guy. Jajamän. Nice to meet you, ma'am. Hey. Linda, I need to tell you what's going down. Yes, but first you need to go talk to Alex. Alltså, vi ska faktiskt mörda Harvey. Bara så du vet. Ska vi ha pappa-son tid här. Och sen, ja, precis. Sen ska vi mörda någon. Jag kanske kan mecka lite med motorcykeln så länge. Nej, men gör det. Jag springer in och snackar med min son här. Ja, och så pratar jag med din fru. Vad pratar man med om barn? Är det så här Minecraft, Roblox och så, eller? Ja, mest Roblox tror jag faktiskt. Okej, okay, ja, men då går jag in här. Har du sett pappas nya Fortnite-skins, eller? Jäklar, vad grejer har du inne? Ja, jag kan titta på jättemycket. Här är min son. Ja, vad bra. Du vet hur han ser ut. Han sitter där borta och står speak to Alex, men jag tänkte att ja, men jag ska väl liksom titta runt lite här annars. Typ sätta på tvn här. Nej, det är teckningar. Åh, fula. Ser inte ens vad det är. En skitfula. Ja. Inte konstigt att han inte kommer någonstans i livet. Nej, jag kan ju inte rita. Sätta på fläkten, det var varmt här blev. Ja. Jag vill prata med dig. Hey, Alex. Leave me alone. Ska jag klättra ut? Hej, hej. Jag jagar han! Ja! Hörru, hej!
Strypan som vi stryper de andra. Jag försöker. Du var inte med på min mellansekvens. Nej. Vad hände där? Jag blev jätteledsen. Åh nej. Ah, jag kastar lite pil så länge. Ja, ah, gör det. Jag tittar så på kan du. Ja, du kan titta på kortet var nästan så kastar jag pil. Ja, ah, nu ska jag gå och gråta. Jag går in på toan och gråter lite. Ja. Ah. Bullseye! Ja, ah, det kommer ut här då. Ska vi se. Snyggt lås. Det är så här hänglås. Ja, det var det. Vad hittade jag här? En liten skiftnyckel. Ja, men vad trevligt då. Vad kanske jag kanske kan hjälpa Linda med hennes hoj här. Ja, men varför har hon inte använt skiftnyckeln för? Hallå! Titta! Jag springer till min son. Ja, vi har lite vuxenprat här med motorcykeln. Ja, absolut. Ni kan ju pussas och så lite grann ifall ni vill. Ja, så jag ska bara kicka igång den här. Ja. Haha! Alltså, vi har ju pratat om det så här och lite öppet förhållande hon gör då. Ja, jo, men det märks faktiskt. Och jäklar! Nej men. Haha, wrecked. Jag varvar sönder skiten här så länge. Varvar sönder skiten. Ja. Hennes Hubsikachi eller vad det står. Ja, jag tror det står Hubsikachi. Ja, nej, men det verkar funka fint här. Kan jag gasa mer? Ja, det kan inte jag. Nej, jag måste kicka igen. Åh. Don't worry, I'll fix it for you. Nej. Nej. I think I'm gonna need a hammer. Jag ska ha en hammare sen. Det ligger ju här. Va? Jag tror jag ska mörda mitt barn nu. Hör du det här? Ja, jag hör det nu. Brrr. Det ryker lite jämnt i ljuddämpan, men det gör nog inget. Kan jag också komma dit, tror jag? Vad gör du? Nej, jag kan inte komma dit. Jag ska hamra! Ja, visst, verkligen. Ja, gud, vilken fin skylt. Ska du gå in i huset nu? Jag försöker. Ja, nu gick det tydligen. Då kan du också titta på... Ja, jag fick inte titta på något där inne. Nej, nu var det hel bild här. Ja, det här var så viktigt och spännande. Ser du vad han knyter nävarna? Han kommer ju slå mig. Ja, det syns ju. Jaha! Och det är en liten spruta i ryggen som du inte ens märker. I love you, buddy. I love you so much. Går han 10 steg så bara... Ja. Du vet att jag avskyr kamparellor, champinjoner. Champinjoner! Injicerad med champinjonjuice. Det låter skitäckligt om det fanns att köpa. Champinjonjuice. Ja, men det är ju typ där spade som champinjoner ligger i. Ja. Om det är konserverad champinjon eller? Ja, ja, precis. Jag gav det till ena grabben en gång så att det var äppeljuice och han tog en klunk. Var det gott? Det tror jag inte att han tyckte med, om man ska tolka minen rätt. Nej, okej. Okay. Nej. Fast jag hade askul. Nu ska vi basketera oss här. Ja. Ska jag vara domare eller? Ja. Nej, han drar! Trodde du var en jävel? Jag skulle få tillbaka bollen, vad trodde du? Nej, du. Ska inte passa dig. Jag har inga kontroller. Nej, du får inte göra någonting. Ska jag ta bollen då? Jag kan vara den här läskiga... Ta bollen. Läskiga farbror. Oh! He shoots! He scores! Ska du stå där bara? Bara stå där, hör nog en läskig. Ja, kolla in där då. Ja! Jäklar! Passa mig då! Jag tar den igen. Ha! Trodde du var ung jävel att du skulle få bollen va? Nu tar jag den igen. Kolla mina händer, man ser att jag vill bli passad. Ja, jag ska... Nej, men nu tog han den! Barnet har den! Haha! Du fick den! Pass! Åh, shoot! Nej! Hit med bollen! Haha! jag ska passa. Åh... Nej! Jag tryckte fel! Jag ville passa ju. Jag tar den. Okej, okay, ta den softies! Ta den! Jag är som en liten hund! Vi ska passa till varandra här, vi ska ha det jättetrevligt. Vi skiter i han. Vincent, pass the ball! Knappast, I don't think so. Vill du skåra eller? Oh, ja. Okej, okay, ta den här! Great throw, man! Kom igen, nu kör vi!
Shoot the ball! Oh yeah! Studsar på sidan. Jag tar den här. Ja, gör det. Har vi ingen objektiv? Jag tror jag ska passa till min son faktiskt. Ja, fan vad tråkigt. Och nu kommer han in. Kommer han missa. Aha. Help Alex. Åh oh, nej. Vill inte, han är cringe. För kort. Ja. Han borde inte hålla på med sånt här. Nej, han är inte så lång. Nej. Tydligen kunde han inte kasta en upp heller. Really good. You think? Yeah. You should become a pro. Jag bara står och råljuger här nu. Ja, för, till min son. Ja, du bara, ja, det blir bra. Ger han falska förhoppningar i livet? Japp. Han kan inte måla, han kan inte spela basket. Nej. Och han kunde inte, han kunde inte göra skyltar heller. Han är ganska bra på att klättra. Ja. Kan jag? Ska du spela vidare nu? Jag såg dig. Vad dumt det ser ut. Jaha, men jag då? Hej då, Softies! Nu ska vi gå och ha vuxenmys! Ja, då spelar jag lite basket här då. Hej då, jag ska titta på dig. Jag springer ifrån ungen. Han får inte vara med. Åh! I'm the man! Jag ska få en och spy nu, så jag snurrar runt i sin kram. Vad ska vi gå en sväng? Ja, och sen... Går det bra? Ungen tror att jag ska passa, men det tänker jag inte göra. Nej, det är bara skåra. Han också... De har flamingos som du snackade om förut. Ja, just det. Får se vad det betyder. Det. Ja, absolut. Jag kör vidare här. Det går ja, vi ska till en... Vi ska gå in i trailern här. Ungen har inte gjort en enda poäng. Nej, nu passar jag stolpen. Det var ju dumt. Och jag kan köra... Tappar du bollen? Nej! Jag kör squash. Mot väggen. Ja, jag försökte i alla fall så gott det gick. Det är inte lätt. Nej. Vet hon vart han är? Oh! Ja, vi ska leta efter Ray som vet vart Harvey är. Jaha! Jag tänkte Harvey jobbar väl inte på ett sånt ställe. Jag tror inte han jobbar alls faktiskt. Nej, det tror jag inte. Han jobbar i någon situationstecken. Ja. Jobbar. Jobbar. Okej. Pitol. Men vart är min shotgun som vi hade då? Nej, den kanske gick sönder när vi åkte bil och så. Ja, du sköt väldigt mycket med den i alla fall då. Ja, det gjorde jag. Titta där. Oj! Där har du din piece. Det där var ingen liten jävel. Nej du. Ingen jävla Walter PPK det där du. Nej. Det är bara James Bond som har det. Mm. James Bond. James Bond. Jag fick pussa softies. Jag trodde det kröp någon i busken med fjärilar som rörde sig. Ligger så skubben där, titta. Det var säkert jag i så fall. Ja. Jag bara fortsätter ljuga. Alltså du är bättre pappa än vad jag. Ja, du gick ju och gjorde annat. Pratade ja. Med mörda folk och jag spelar basket. Precis. Jag bara, har du pistol? Ja. But you take care of your mom now, all right? Ja, för hon kan inte ta hand om sig själv nu när jag har tagit pistolen. Så att du måste du fixa det. Ja. Vi blev vänner ganska snabbt från att han har varit asur på mig. Det gick över asnabbt faktiskt. Hej då! Hej då! Ni var en parentes i mitt liv! En parentes. All right, destruction, construction work. Destruction site. Och det var bara vi två på bussen. Ja, oh, vi tog en bulle. Vilken gammal och sketen buss. Ja, jag vet inte varför det ser så gammalt ut allting. Nej, det här, alltså det ser ut som att det är 70-tal på alltihopa. Och ibland är det 90-tal. Ja, för alla bilar har varit gamla hittills. Ja. What do you think this is, a coffee shop? This is a construction site. You can't just waltz in here. Threat eller bluff? Vi kan hota den, det är coolt. Ja, vi hotar den jäveln. Vi är ju två mot en. Whoa, hey! I'm calling the cops. Törs du inte? You're gonna do what? Hey. Vad fan ska du då, va? Ja. Kom igen då. Ska du bråka med den här näsan eller va? What do you need my name for? What's your name? All right. It's Larry. All right, Larry. This is how it's gonna be. Me and my friend here, we're gonna walk in there. We're gonna see your boss Ray. Once we do that, I'm gonna break every bone in his body until I get the information I need.
Now think long and hard about what you're gonna say next. If it's not gonna be, hey guys, you're welcome, then we have a problem. Wait, are you serious? Do I look like I'm joking? Do I? Well, okay then. I hate tough that guy. So, tur vi hade att han hatar honom. Ja. Go ahead. Ja, den shit men det gott. Men hur ska han få sin lön om vi ska spöa på hans boss? Ja, då blir han säkert av med jobbet. Ja. Dricker de öl på jobbet också? Ja, jag såg det faktiskt. Det här ser ut som något ställe i GTA. Ja. Ja, det gjorde det faktiskt. Right. Han lär ju vara här inne någonstans. Ja, fast vi får leta reda på, han är ju boss. Åh, oh, man kan baja här. Åh, oh, gå in och baja mig igen. Bara fortsätta prata. Jag kommer inte ut. Kom ut. Hej, hej. Jag har bajsat. Utan att tvätta händerna? Ja, corona. Där inne fanns det nog inga handfat, tror jag. Nej, får tvätta i toan. Vart ser det ut att vara kontor? Det var ju typ där vi var. Eller han men kanske jobbar. Ja, han är väl superboss. Vi letar på en som har en fin hjälm. Kan jag fråga den här snubben kanske? Det är massor med folk här. Hej, hej. I can't hear you! Stäng av den där då. Vad borrar du i förresten? Det där är ju totalt värdelöst. Det händer inte så mycket. Haha, jag ska bryta arm! Du jävlar, det är så här man gör på ett bygge. Ja. Ja, jag måste vänta på dig. Jaha, ska du bryta arm? Ja, tydligen. Ska du bryta mot ett spöke eller vadå? Nej, jag väntar på dig. Ja, men vart där borta är ni? Vad fan, har du sprungit så här långt? Jag står och chillar lite. Ja, men då står jag här då. Ja. Ska jag bara stå och titta här? Ska du stå så där? Resten av ditt liv. Bryt med mig. Jag kommer. Vilken knapp ska vi spamma? Ja. Jag kan inte spamma fortare. Spam! Oh, jag är så svag. Jag är så svag. Stark! Ska ta i knät. Nej, jag skulle lägga den i knät. Ah, skitsamma. Man så här gnugga på knappen. Ja, det kan vi göra. Jag hade turbokontrollen när jag var liten och körde Track and Field. Det var jättefusk, man vann alltid. Ja, det kan jag tänka mig. Jag ser inget så här verktyg. Jag vill suga på att slå i en spik eller något. Vi ska åka hiss! Wow, en hiss! What? Kan vi åka hissen? Här det ligger någon här. Vart fasen är du? Där är du! Ligger någon och sover där? Ja. Hej, hej. Oh. Cinematic scene! Ja, nu åker vi upp och träffar Ray. Ja, det är klart att han är uppe i bygget. Ja, han är högst upp. Han är chef. Han är boss. Är det han, tror du? Ja, det ser det låter som att vara i alla fall. För han har inte hjälm. Just det, chefen har aldrig hjälm. Nej. That's the guy. Yeah, I see you. Vilken douche! Ja. Kommer det två till? Ja, jo. Oh shit, vi får jaga! Jaha. Ja, efter han. Jag har. Ja, jag åker hiss. Det går jättesnabbt. Eyes on target. Jag ser när du springer där. Ja. Och hopp. Spring, Softies! Jag springer. Och nej! Hopp! Spring! Jag tar han. Ja. Oj! Oj. Hörru, din lilla luspuder, stanna för fan! Jag springer så fort jag kan! Och så ska jag klättra jättelångsamt här! Åh, jävlar, han hade lådor där! Det är ju min värsta svaghet! Ja, lådor som någon har knuffat åt sidan. Exakt! Jag kan aldrig klara sånt när folk... Åh, jäklar, vilken kurvtagning jag gjorde där! Jag höll i röret. I röven? Ja, det gjorde jag. Oh! Jag tar han! Nej, fasen, jag tror jag fick hoppa där. Nu ger du fan i att slänga lådor, du! Hopp! Woo! Fan, det här var ju... Hopp! Wee! Nej! Rör min andra stora svaghet! Ja! Och jag bara missar alla de där. Ja.
Ja, vi är... Kia! Nu hoppar du åt andra hållet. Jag hoppade precis över det, fast åt andra hållet. Ja, jag ser du springer där borta. Ja, jag är på hissen nu. Ja, jag ska också åka hiss. Kan jag göra någonting här? Nej. Jaha, du åkte på en annan hiss. Ja, vilken trög jakt. Ja. Ta han för fan, nu är vi nästan högst upp här. Ja. Ska vi dingla ut med han över kanten kanske? Ja, hålla han i skosnöret. Ja. Ja, nu jävlar. Ja, nu är han förbannad. Varför kloggar den där för? Och varför, alltså vi skulle ju ha information, vi skulle inte döda den. Men kan skjuta han i... Vi kan skjuta han i knät. Lilltån. Här kommer man nog ingenstans, tror jag. Hallå! Nej, här kan man gå. Nej, här kommer man ingenstans. Spring fortare, gubbe! Och det där ser otrevligt ut. Ja. Ray, din lilla bajsklet! Vi ser inte honom här nere, månne tro. Nej, han har nog sprungit upp, tror jag. Där är han. Ja. Här ute, här lyser det. Där, ja. Vi ser om jag hittar dit. Ray, vart är du, Ray? Är du på toa? Det kanske han är. Där sitter det några. Är du här inne, Ray? Nej, det var inte Ray. Är du här inne? I röret kanske? Är det? Nej, det var öl där. Åh, oh, öl. Ja. Kan vi ta? Här då? Är du här inne, Ray? Det var mer öl. Öl. De gömmer öl överallt. Kan vi... Är du i ladda kanske? Som i OLV-reklamen. Det var han! Jag hittade han! He's over here! Han läcker kurragömma, det var inte bra. Vart fan så gick du in här eller? Vi måste kicka dörren här. Ja, det här är här inne. Dit. Ja, precis. Där! Kicka dörr! Ja, vi ska kicka den. Åh! 1, 2, 3, kick! Aja! Ät skit! Ät avföring, Leo! Kan vi ta den där kranen? Jag tror det. Åh, oh, nice! Det ser så ut. Jajamän! Ska jag styra, eller? Jag kan lyfta upp dig. Okej. Okay. You lift me up! Där är den! Jag hade den nästan. Ja. Jag trycker X. Jaha. Ska du sitta på den nu? Där! Jaha, du skulle stå på den. Ja, tydligen. You raise me up. Vart är han nu då? No, I don't see him anywhere. I don't know where he went. Keep looking. Jag tyckte han sprang bakom mig. Det är fight här snart. Jajamän! Men yxa! Varför har du en yxa på ett bygge för? Ja, här ska vi inte hugga trä. Nej. Kader! Hur ska jag göra det? Kraft. Ska du springa till kranen, softies? Jag vet inte vart jag är på väg, men jag bara går efter vägen. Oj, oj, oj. Jag tror att det är rätt att göra så. Jag ska köra kran. Ja, där borta! Ja, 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 ja! Ja, jag åker kran nu. Ser du vad cool jag är? Ja. Tänk om du hade dragit kranen åt andra hållet, då hade han inte haft någonstans att ta vägen. Ja, jag har ju också kran. Ja. Jag har ett par stycken kranar faktiskt. Här är jag ju! Nej! Fan då! Ta han! Ja, jag försöker klättra snabbare! Ha! Jag går så fort jag Nej! Kan här! Vad i helvete! Du måste ta han! Hopp! Gotcha now! Bra! Spra på han! Ja, ja! Jag behöver hjälp! Ja, skynda mig! Jag går så fort jag kan här. Ja, du är väldigt, väldigt höjdrädd här, ser jag. Åh, jävlar vad ni har förstört grejer nu. Nej! Nej då! Han kickar ner dig. Ja, han kickar min booty. Nej! Haha! Dina bästa fingrar. Ja, det var faktiskt min absolut bästa. Åh, oh, wow! Jävlar! Åh, nej! Jag klättrar ner här då. Ja. Vilken extrem actionscen det här blev. Ja. Tog han vägen? Här! Ta han! Gotcha! Aj! Ja! Men what the... Oj! Alltså... Det här såg farligt ut. Det var ju glas. Ja. Och höga höjder. Ja, glas och höga höjder. Det är min... Oj, vilken... Vad blev det här? Vilken vinkel! Ja. Vad roligt.
Ta han! Kjaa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 a
skjuta honom nu? Ja. Här fick vi han. Vilken lång jakt det var. Ja, det var jobbigt, men vi tog han till slut. Ja, jag blev helt intravenös. Ja, visst. Intravenös, bröder. Vi är duktiga på att knyta fast folk för det här laget, tror jag. Ja, tredje snubbe vi knyter. Det gick inget bra med de första, visserligen. Nej, de slet ju loss sig. Ja, och skulle mörda oss. Okay. Då var det ändå gamla pensionärer. Oh, look at this. Och kolla här! Kolla vad jag har med mig! Va? Nä, vet du, jag lägger den här istället. Ja, så vi kan ta den. Ja. What do you say? Guys, come on. I've got a few ideas. Asså? Yeah, me too. Let's see if you'll talk or not. Aha. Är det läge för cliffhanger här, Montro? Det är läge för cliffhanger. Vad vi kommer att göra här, det får ni ju se nästa gång. Jag ska hoppa ut nu. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och ska ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Hej då! Do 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 do